Historiskt sett är mindre flugstapparen ett nytt tillskott till den svenska häckfågelfaunan. Första häckningen konstaterades nämligen i Småland 1944 och därefter har den svenska populationen successivt ökat. Numera klassas till och med den svenska populationen som livskraftig och senast som 2008 uppskattades populationen till 1100 par. Den mindre flugsnapparen häckar gärna i tät och orörd blandskog på fuktig mark, men även ädellövskog och barrskog fungerar alldeles utmärkt för arten. Den är uteslutande insektsätare, så under vintern befinner den sig på varmare breddgrader. Normalt flyttar den mot sydost i augusti till september och då med sikte på Indien och Pakistan. Här har vi en fin mindre flugsnappare. En liten flugsnappare och vi ser att en hane till exempel här då på den här alldeles orange färgade haken där. Den är även lite så här gråtonad i ansiktet. Skiljer sig mot honorna då på det här viset. När man breder ut vingen så är den ju ganska oansenlig egentligen. Men den är en gammal fågel så den har bytt hela fjäderdräkten. Komplett då förra året. Och den är fin, fint homogent fräsch. Och mindre flugsnappar är ofta lite fint stenskvättetecknad nästan på stjärten här. Där det är mycket vitt och mörkbrunt ute i topparna där.